Nu ska jag göra en supersvår film. Ja, den är både svår för mig att göra, men jag tror också det är svårt för de flesta människor att förstå. För jag ska prata om någonting som finns men som inte syns. Den här filmen handlar om atomer. Så vad du behöver tänka, det är att vi på låtsas ska zooma in. Jag höll på att säga förstora, men vi ska zooma in. Du ska zooma in på någonting. Vi kan zooma in på den här pennan till exempel. Och så ska vi zooma in och zooma in och zooma in och zooma in så många gånger så att vi till sist skulle kunna se vad den här pennan är uppbyggd av. Det går faktiskt. Man har idag lyckats göra mikroskoper så att man kan se atomer, men det är inte lätt. I alla fall, allting på jorden och i universum består av atomer. Allting. Det finns lite över 100 olika slags atomer. Jag tror att jag gör så att jag försöker rita det. Okej? Okay? Jag tror att jag börjar med att rita kärnan. Jag ska försöka rita en atom. Och i den här har vi två stycken. Jag ska berätta strax varför jag gör ett plustecken. Vi har två stycken protoner och så ska vi ha två stycken neutroner i den här atomen. Och runt omkring kärnan åker, här är det en liten. Och här är det en liten. Och nu glömde jag ska göra ett litet minustecken där. Och ett litet minustecken där. Ja, det är minustecken i alla fall. Okej, nu har jag ritat en kärna. Nej, nu har jag ritat en atom. Ja, jag har ju faktiskt också ritat en kärna. Detta är ju kärnan här. Okej. Men alltihop är en atom. Därför att för att få kallas en atom måste du ha dina elektroner. Detta är elektroner. Så måste du ha dina protoner och neutroner. De där orden ska du få lära dig. Jag ska skriva upp dem snart. Då är detta en atom. Detta är en slags atom. Just den atomen är helium. Och då tänker du, va? Och hur vet hon det då? Jo, därför att man bestämmer vilken slags atom det är när man har räknat protonen. Och två protoner, helium, hade det varit en, om jag till exempel hade suddat en proton och en neutron och en elektron, då hade det varit väte, hade den atomen hetat. Men nu tar vi helium, för det är roligare om man har några fler. Så detta är en slags atom. Okej? Okay? Om samma slags atomer sitter ihop. Därför att det är nämligen så att atomer sitter väldigt gärna ihop. Nu försöker jag här rita en liten helium igen. Oj, de där små elektronerna var konstiga. Såg ut som fiskar. Jaja, nu är det som det. Nu har jag ritat en heliumatom och nu ritar jag en till. Nu ska de här två sitta ihop. Det gör de nästan. Och sen så har vi en till liten elektron där. Så en till elektron. För de är nämligen pyttesmå elektronerna. De är mycket mindre än elektronerna. Nu ska vi se. Så jag säger rätt. Elektronerna är mycket mindre än protoner och neutroner. Om de sitter ihop atomer, så heter det molekyler.
Och är de en och en så heter det atomer. Okej? Okay? Så molekyler om atomer sitter ihop och atomer om de är själva. Men atomer sitter väldigt gärna ihop. Väldigt gärna ihop. Om det är så att det är samma slags atomer, då är det ett grundämne. Som samma slags atomer sitter ihop, så är det ett grundämne. Nu sitter jag och funderar på, jag ska ta något exempel. Ja, men vi tar kol. En atom heter kol. Och kol är en slags atom. Om kolatomer sitter ihop så blir det grundämnet kol. Ja, det heter ju samma som atomerna heter då. Eller vi kan ta guld till exempel. Guld. Ah, jag har ju mina guldörhängen på mig idag. Om guld, det här består av guldatomer. Guldatomer. Om de sitter ihop så bildar det grundämnet guld. Så då har jag här grundämnet guld. Du kanske har något silversmycke. Silver är också en slags atom och sitter det ihop med varandra så bildar det grundämnet silver. Men så kan vi, jag tar den här pennan till exempel. Den här pennan består av många olika slags atomer. Jag vet faktiskt inte vilka. Ja, det är någon metall, jag vet faktiskt inte vilka. Kanske någon plast i eller är lite mjukt. Någon, ja. I alla fall. Då är det inget grundämne. Då kan det vara en kemisk förening eller någon blandning. Alltså det är olika beroende på vad det är för material man har. Okej, så vad har du lärt dig nu? Jo, nu har du lärt dig att atomer har i kärnan protoner och neutroner. Och runt omkring åker elektroner. Det har du lärt dig. De olika atomerna skiljer sig åt om man räknar protonerna i kärnan. Som jag sa så har helium 2 protoner. Väte har en atom. Kol har 6 atomer. Men nu är jag lite osäker. Så efter den här filmen ska jag kolla upp det. Så det är olika beroende på vilken atom, hur många protoner den har i kärnan. Okej, det har du lärt dig. Du har fått lära dig att elektronerna är pyttesmå. Alltså, protoner och neutroner är också små, men elektronen är ännu mindre. Du har fått lära dig att när atomer sitter ihop så är det molekyler. Och nu berättade jag nyss att om det är samma slags atomer som sitter ihop så heter det grundämnen. Faktum är att man har faktiskt med alla grundämnen man har hittat gjort ett sånt här sorts schema. Som du ser tänkte jag skulle visa. Och nu ser jag att jag hade rätt. Kol. Det är nämligen förkortning C här. Den har 6 protoner i kärnan. Den här siffran visar alltså hur många protoner där är i kärnan. Så det här är förkortning på helium. Den atomen jag ritade. Och den har 2 protoner i kärnan. Och så hittar vi guld här. Den har förkortning AU. Så den har 79 protoner i kärnan. Då har den också 79 elektroner runt omkring sig. Här har vi silver. Det har du säkert något i silver hemma. Den har 47 protoner i kärnan. Och då 47 elektroner runt omkring. Nu har vi helium här. En liten proton har den. Så den här atomenklassen är mycket mindre än en guldatom. Guldatomen är större. Men det är inget mer som skiljer en liten väteatom. Sa jag väte innan? Det hoppas jag. Det är ingenting som skiljer väteatomen från guldatomen annat än att de har fler protoner och neutroner i kärnan och elektroner runt omkring. Ja, här är alla atomer. Ta
har du här på den här? Jag kan berätta några, du behöver ju inte kunna. Det där lär du dig i högstadiet. Här har vi järn till exempel. Krom, vet jag inte, har man på bilar ibland när det ska vara snyggt. Magnesium. Argon kan man ha i glödlampor. Neon, du vet neonskyltar, då har man gasen neon. Klor. Klor, det som jag har i poolen. Natrium, nu ska vi se vad natrium är. Jag trodde det var där. Står det en A där? Ja, det gör det. Det är natrium i alla fall. Om du blandar natriumatomer och kloratomer, vet du vad du får då? Då får du salt. Ja, salt är det. Syre, den atomen är ju bra att kunna. Syratomen, den är du glad för att den finns. Ja, det här var periodiska systemet, hette det här schemat. Alla atomer. Här är en bild, inte en fotad bild, men en ritad bild på en atom. Jag hittade den på Google. Och här ser man kärnan. Och så ska väl det röda vara kanske protoner och det lila är kanske neutroner. Och så runt omkring åker elektronerna. Nu vill jag bara säga att det är inte så att det är såna här streck. Utan strecken är bara till för att du ska kunna se hur elektronerna åker runt kärnan, men också att de gör det. Så det här ska vara som liksom fartsträck. Och sådana streck ser man ju aldrig på riktigt. Här är en annan bild. Detta är faktiskt en kolatom. Det heter carbon på engelska. Kolatom. Därför att den har 6 protoner. Och 6 neutroner. Här är det blåa är protoner. Därför att protoner har en positiv laddning. Det där kommer jag att prata mer om sen. Inte nu. Elektroner har negativ laddning. Ja, här står det. Elektron, proton och neutron. Det här är alltså en kolatom. Men jag vill om igen säga att de här strecken, det finns inga sådana här banor, utan det är bara till för att du ska se att elektronerna åker runt kärnan. Du ska faktiskt få en liten uppgift av mig att tänka på. Vet du någonting annat som åker runt så här? I detta fallet är det ju en kärna, men kan du tänka på någonting annat i vår värld där någonting åker runt någonting annat? Det här blir min sista bild för den här filmen och nu har jag då visat bilder av hur en atom ser ut. Och anledningen till att jag inte kan ha en riktig bild är för att det finns inga. Därför att man kan inte fota en atom. De är så små! Det här är också en heliumatom. Är det inte helium som gör man när man andas in att man får kalankaröst? Det har jag för mig. Då fyller man en sån behållare. Fyller man inte ballongen med helium? Jo, det tror jag. Då fyller man en sån ballong med bara heliumatomer. Alltså helt ärligt, det är väl rätt coolt. Då är det bara heliumatomer som har alltså 2 protoner, 2 neutroner och 2 elektroner. Så när du andas in den här atomen, eller många sådana, miljoners, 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 så får du kalankaröst. Ja, nu hoppas jag att du vet lite om vad atomer är i alla fall.